Släppte äntligen World Cup Hero Playpicket en gång till. Det är typ det bästa playpicket, för det är 5 stycken val med antingen en vanlig hero eller World Cup Hero. Och det finns jäkligt stor chans att kunna få någonting riktigt nice. Och jag får äntligen min absolut bästa från det här. Jag är så sjukt jävla nöjd. Sen köper vi även spelare som är insane och öppnar sjuka packs idag. Så om ni inte har förtjänat en like, då vet jag inte vad. Skriv i kommentaren vad du tycker. Messi eller Ronaldo. Om ni kollar på hela videon så kommer du att förstå. Då kör vi då. Kom igen, Marius! Vad får du? Brollan! Hohoho, Brollan! Dock lite mellanmjölk när det kommer till pick faktiskt. Men Brollan, han är snygg, han är snygg. Åka. Ronaldo! El Nasser! Oj, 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 oj! Fodder. Proffs startpaket. Vi kör väl den, jag har 500 FIFA point. Vi kör väl den då. Kom igen. Aj. Men här då? Messi. Nej. Nej! Ronaldo, Messi, samma back opening. Vem är GOAT? Ronaldo eller Messi? Vem är GOAT? Vad sjukt! Ronaldo och Messi alltså. Samma inte med packlack nu. Alltså det är jävla press här, HB. Kom igen nu, 84. Oj! Det är kujt! Det är Foot Fantasy Hero, fan. I talande stund kostar han enligt footpin kostar han 1,6 miljoner coins. Såja! Kom igen! Jovic, wow, med Tom och Benteke, 2 stycken i samma. Wow, 84k, shit vad nice. Och sista playpiggen, back to back foot fantasy, kom igen. Oh, Wiltzman Kimmich. Nu är vi på Abitomdes konto fortfarande efter Dirk Kuyt. Och nu kör vi Hero Playpick här. Ginola, Jaja, Lucio, ni vet vilka det är. Alovarne någonting, kom igen nu. Lucio. Åh, synd att det inte är World Cup alltså. Men det är vanliga Lucio hobby. Den hade jag tagit alltså, det där är svin nice. Jag tror inte det är Petron. Kanske. Åh! Oh! Foot Fantasy! Ruben Dias! Ruben Dias! Från 35k-pack! What? Du, det är tradable också tror jag. Det här är tradable. Du skojar! Du... Nej! 1,5! 1,5 mille! Jag trodde det var Jota. Sen var... Dias är ännu bättre. Vad händer? Fortfarande på HB-tomtens kontor här. Det är sjukt. Ruben Dias. Kör vi då nästa 50 Foot Fantasy. Ah, jajamän. Vem är det då? Det är... Vem är det här? Det är någon dålig alltså. Det är Wimmer. En till Foot... Är de lätta att packa eller? Kan inte 50 stycken vet 300 ladda ner spelet alltså? Bara ikon! Ikon! Italien! Mittback! Kom igen! Nästa! Ingen Maldini! Kommer nästa dock. Ikon på Habis konto alltså. Det är samma konto som Ruben Dias. Jag trodde det var Maldini. En åka jag inte där, men det blir nästan. Bakom honom då. What? 3 stycken och Benzema. Vad händer? Vad händer Habi? Inte för att nästa kostar mycket, men en fucking ikon. Det är fortfarande 200k alltså. Kom igen nu. World Cup. Alovairan kommer nu. Smack. Smack. Tumfartspikchatten. Vet du vad, jag vill göra den här speciell. Jag vill göra den här speciell, tumfart av med din skärm. Vi tar och kollar, World Cup, han fick alltså bara vanliga heroes senast. Inga World Cup heroes, vad får han nu då tumfart? Ah okej, okay, det är 2 World Cup. Det är 2 World Cup i alla fall. I mitten är Marquisio. Annars 91 i skott till vänster chatten. Vem är spelaren hero näst längst till vänster, vem är det? Och vem är den i mitten? Det är Marquisio, måste vara Marquisio eller? 3, 2, 1, boom. Ah, jag ser att det är 3 World Cup. 3 World Cup Heroes. 4 World Cup Heroes, chatten. Jävlar, vi kollar statsen då. Vi kollar statsen. Ah, 91 fysik. Det är Köler i mitten va? Ingen Marquisio eller Smolarek. Ah, du har dubblett där alltså. Okej, vi kollar försvarare där då. Vi kollar 90 skott där. 94 i skott! 94 i skott. Vem är det här? Det här måste vara bra. Papa. Ah. Det är Köler i mitten. Ah, det här är inte bra alltså. Tyvärr. 3, 2, 1. Där har vi den. Hero Playpick. Senast var det Köler. Den här är fan svinajs upp. Nej, vi har inte fått det mega bra hittills. Okej, är vi redo chatten? Uffe, gör det nu bara. För fan, jag är så jävla less på Uffe. Ge mig Lucio. Ge mig Jaja. Lucio, World Cup. Och vi är hemma alltså. Då behöver vi inte köpa upp med kanon längre. Vi öppnar vårt pick här. Vi har 5 kort. Åh! Redan i ägo. Är det Jaja 3? Jag har flera kort säkert. 3, 2, 1.
Jag har ju honom kvar! Fuck, han är ju kvar, Köhler. Spelare nummer 2, 3, 2, 1. QL. Chanserna minskar och minskar nu. Det här ser mörkt ut alltså. Ettan ska bort. 3, 2, 1. Nej, Gomes, nej. Nej. Vi har 2 gubbar kvar nu, snälla här nu. Vi tar och kollar om det är en hero eller om det är World Cup hero. Det är en vanlig hero, scheisse. Sista gubben är en... Aj, fuck. Jag har redan Jaja i min klubb, så det kan vara... Det som är dubb för oss är Ginola och Lucio är dubb för oss. Vi tar och kör spelaren längst bort. 3, 2, 1, boom! Up här, fuck off. Sista gubben nu. Herregud, fan vad dåligt. Kom igen nu, Lucio. Vi har 89 fysik. 91 försvar. Såja! Lucio! Där har vi honom! Aj, aj, aj! Lucio! Aj, aj, aj! Det är synd att det inte är World Cupen, alltså, men det där tar jag alltså. Han är min kompis. Det är min kompis, Lucio. Jag har inget Serie A i mitt lag dock. Vi fick Eusebio på det här kontot förut för Simme. Och det är hans rättiga konto, för skit på hans main. Nu kollar vi. 2 är täckta. 3 ser vi. 1, 2, 3. Nej, vänta, min skärm! Oh, det var nära. Okej, det är 3 stycken. World Cup. Mascherano och Brolin är redan dubb i mina ögon. Men det är 2 som är täckta. En är ju dubblett, vilket är tråkigt. Cole. Är det 5 stycken World Cups? Nej, okej. Sista är kvar. Bang! Caravaggio. Ska vi se. 400 kopack, alltså. Det är sinnes. Foot Fantasy 62%. Foot Fantasy Hjälta 3,2. Alltså det är stor chans för något nice. 5 stycken 86 plus. 70 guldkort. 400 K-pack. Vi har fått Lucio och sånt senast. Vad får vi nu då? Nej, det är guld. Du skojar. Courtois. Snälla, säg att det är någonting bakom att packet är så. Snälla. Skojar du? Ja. Vi har våra 4 walkouts. Vänta. Hur många walkouts var det? Det skulle vara minst 5 walkouts, va? Eller hur? De är nog längst bak, ja. Om det är Foot Fantasy. Kom igen nu. Längst bak. Kom igen. Ja, topprack. Fan att jag får den sämsta. Ja, vi fick 5 av 5 walkouts. Ser du Dina Talle? 2-3-30. Välkommen in till klubben. Jajamän. Då smäller vi in den i det här laget då, bredvid Alexander Isak alltså. Och då har vi Dina Talle. Alltså, det här anfallet är riktigt nice alltså. Jag ser nu ju bort sig. Vi har bara 27 kemi. Aj. Nu måste vi byta tränare här, tror jag. Jaha, jävlar. Vilket sweaty lag jag möter. Oh, vilket jävla lag också. Och där är målet. Jajamän. Klart att det är Isak som gör det också. Jajamän. Ingen fotbollsmatch där bakis då. Oj. Dina Talin nätade första matchen. Är det en rage quit? Oj, det kom rage quit. Tackar. Såja, Isak. Smack. Han styrde där. Jag såg inte att han hade spelat där. Alltså. Nej. Oh, vad tur jag har. Jag är som ett jävla yrhunds där inne i straff eller i försvaret. Men det är, jag tror att det är för att är så ofokuserad att han inte gjort målen. Isak igen. Kör vi, bra Dina Talle. Soja! Soja! Alltså, vi är proffs. Bäst i världen är vi. Han 2 snabba mål och det är kämpigt nu alltså. Åh, bra fint. Åh, snyggt mål alltså. Snyggt mål. Soja! Slå den! Skit! Nej! Alltså, den här matchen är helt... Det är cursed. Tack. Det jag gör händer ju inte. Alltså, okej. Och nu kan vi få en Foot Fantasy Arrow. Vi har 2 stycken spelare var 150 100 kopack. Det är fan det bästa. Men rank 7 måste ju kunna vara liksom written in stars. Vi ska få någonting bra. Vi kan få Mohamed Salah. Nej, men han vill jag testa någon gång. Mika, du har han, ja, precis. Andra nu då. Wanka. Ja, men Gerhard. Okej. Så det enda jag vill ha nu är Foot Fantasy. Få en till sin hero.
Det kommer du inte få. Foot Fantasy i alla fall. Första paket är inte det. Och så kör vi 100k-paket. Nu kommer det. Foot Fantasy. Jajamän. Jajebuxingen. Kommer det? Ayman Mohamed Salah. Frankrike anfallare. Griezmann. 88 rated. Det är typ näst bäst tror jag. Ja, det tar vi. Bakom Griezmann. Vad har vi då? Oof, det var ingenting.